100 meter kvar till start. Där släpper startbilen fältet. Två Sandro och det pippar upp några bra längre ut. Nummer 4, Mr. Vabene utvändigt om den är nummer 6, Tombo Moneymaker. Galopp för 10, Julian Pride. Som fjärde häst har vi nummer 1, Vesterbo Eve. Utom första häst i andra spår har nummer 2, Sandro och det är Pippo. Andra utvändigt för 3, Mariga Mary. I dennes rygg nummer 11, Baby Boo. Tredje utvändigt nummer 9, Lost My Shoe. Och provar Daniel Sjön för täten med nummer 2, Sandro de Pippo mot 6, Tombo Moneymaker. Vi öppnar första 500 meterna på en 13,9. Fortsatt 6, Tombo Moneymaker i ledningen. Fjärde invändigt där hittar vi nummer 9, Lost My Shoe. Fältet avslutas av nummer 12, Kyrkhults Dealer. Så har vi en liten lucka ner till 5-10, Bourgeon. I ledningen 6, Tombo Moneymaker som jagar karriärens första seger i den 51:a starten. Har på utsidan nummer 2, Sandro Di Pippo. I rygg på ledan 4, Mr. Vabene. Andra utvändigt 1, Vesterbo Eve. Tredje utvändigt för 9, Lost My Chew. Vi öppnar första varvet på en 14,6. På väg framåt via tredje spår och nummer 3, Mariga Mary. Tredje invändigt för nummer 11, Baby Boo. Fjärde invändigt återfinner vi 12, Kyrkhults Dealer. ...650 meter kvar till mål för 6, Tombo Moneymaker. Ut som första häst i andra spår och nummer 4, Mr. Vabene. Fram invändigt är nummer 11 och 12. Det är 11, Baby Boo och 12, Kyrkhults Dealer. 400 meter kvar till mål för 6, Tombo Moneymaker. Då lyfter Sören Boel ut nummer 12, Kyrkhults Dealer i andra spår. Kvar sitter nummer 11, Baby Boo i rygg på ledan. 6, Tombo Moneymaker leder. In på upploppet kommer 6, Tombo Moneymaker. I andra spår med fin fart under sina 4 hovar kommer nummer 12. Kyrkhults Dealer. Sören Boel har kört ett mycket snyggt lopp och det är inte många andra som har gjort det i detta loppet. 12, Kyrkhults Dealer. Sören Boel, andra segern för idag. Resultatet lopp 9 här var nummer 12 Kyrkhults Dealer och Sören Boel. Två mål Johanna 11 Baby Bo och Johanna Linde. Tre mål nummer 6 Tombo Moneymaker Lars Wester. 12 11 6 en 15,3. 12 Kyrkhults Dealer är en 4-åring efter Make It Happen. Peter Untersteiner tränar, det är Bengt Åke Persson från Hallabro som är ägare och uppfödare. Sören Boel. Dagens man så här.
Verkligen. Ja, vad tyckte du om styrningen, Kristoffer? Vad tyckte du om Sören Boels styrning i det här loppet? Ja, det var ju hög internationell klass. Men Örjan Kihlström får ju alltid beröm när han har lite tur i loppen. Nu tycker jag vi kan ge Sören beröm. För det var en kylig styrning. Det var tufft tempo och gick Sören ner invändigt. Och även om han hade en betrodd häst så körde han verkligen spårsmålt. Ja, verkligen. Det här var en ren och skär kuskseger, anser jag i alla fall, Sören. Vad säger du själv? Ja, jag vet inte. Hästen har jag bra också, men det löser jag bra med. Ibland så är det bra att köra invändigt i lopp här. Det var ju tufft tempo på. Och ja, han var bra bäst. Ja, du hade väl aldrig vunnit loppet om du hade gått i tredje spår på långsidan? Nej, det har jag inte, absolut inte. Han fick ett bra lopp, men han gjorde det på ett bra sätt. Allting, så det var positivt. Vad säger du om din dag så här långt? Två vinster och en tredje plats har det blivit. Jag kanske har missat någon, har jag gjort det? Nej, jag har bara kört en tredje. Ja, men jag, det är klart, jag är nöjd med dagen. Det är klart. De här två var ju jättebra hästar, så det var alltid roligt för lov att köra dem här. Det är klart, men sån är jag fortfarande lite sviken på, men det är imorgon till morgonkaffen är det slut. Det är rätt, Sören. Vi ska säga det, du jobbar hos Peter Untersteiner och Peter har ett jetset till start på V75 idag i Bollnäs. Vad kan du säga till publiken om jetset? Har du någon koll på henne? Ja, jag har väl ingen riktig koll, men jag vet ju. Om hon får det rätta rycklopp så har hon en vass bit. Det är klart, hon har varit på lång rejse nu, och det kanske sätter sig någonstans. Men i normal författning med bra ryck så spiller hon ner många studier i alla fall. Vi får gratulera till det här. Tack så mycket. Ta emot honom, här kommer han, dagens man på betravet, Sören Boel.